Då tar vi och ställer oss upp allihopa. Vi måste sjunga för Lena. Let's stand up everybody. Ja nyt me laulamme Mikko sünnipäeva laulu Tallinnainen. Tõuseme palun kõik püsti. Now let's all together sing Happy Birthday to Lena. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sjunga sorgen sol, sjunga sorgen sol. Varje sjunga sorgen sol. Jag må leva, jag må leva, jag må leva till 100 år. Jag visst ska leva, jag visst ska leva, jag visst ska leva till 100 år. Ett till man lever, hon lever, hippie! Hurra, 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 hurra! Grattis Lena. Orkestern då får lite paus och vi ska börja med lotteriet. Vi ska börja med So lotteriet. thank you so much. In Degaband, it's time for a break for you, and it's time for lottery draw for us. And tonight we have sold 2 lottery rings. We will take 1 ring at a time, and let us start with green striped tickets. Ja, just det. Hakkame loosima loteria auhindu ja lähevad kõigepealt loosi auhinnad rohelise triibuliste piletite vahel. Nu börjar vi sålda alltså 2 ringar och vi kommer alltså se till så att det blir lika många priser från vardera ringen. Vi börjar med de gröna och så tar vi det var väl orange också. So let's start with green tickets, ziljonia biljetter. Tomten får dra. And then I will pick the very first prize, which will be a bottle of very good champagne, Moët Chandon, a Grand Vintage 2006. Ja rohelise triibuline pilet 83. Grön 83. Green 83. Ja, ziljonia bilet nummer 83. Har vi en grön 83 här? Perfekt. Där är Erik Melodonare som vinner en Moët Chandon champagne och lite godis. Congratulations to Erik from Sweden. Så, Santa will take the next lucky ticket. vad har du för fint pris till den då? Now we have a bottle of a very good whiskey. Oj. Glenrothes whiskey from Scotland. En flaska Glenrothes whisky. Grön 46. Roheline pilet 46. Green 46. Ziljonia pilet nummer 46. Har vi en grön för... Här hör du så kommer ni för trappan tror jag. Ja. Får se det. Ja, jag är inte riktigt säker på att om det går igenom det här. Kom här nu för se. Ja, det räcker väl. Ja, tillräckligt nära. Ja. Tycker... Tillräckligt nära. Vad heter du? Conny. Hej Conny. Congratulations, Conny from Sweden. Den där är jättegod alltså. Ja, det låter bra. Grattis. God jul på det. Så där, då ska vi se. Då ska vi ta nästa. Then next we Ja, have just det. Publiken måste vara med och klappa liksom. Det ska vara liksom... Oj, ja. So next we have some beauty products. Hej då. Our Hej då. perfume Hej då. shop. Beauty products for both him and her. Ilutooted meie parfümeeriakauplusest. Nu är det både för herr och dam kosmetika där. Grön 79. Ja roheline pilet 79. Green 79. Jag tror jag har vinnare här borta.
på styrbordssidan. Oj, försiktigt. Hej, vad heter du? Är Fredrik, mina damer här? Ja, vi tar en till. Vi fortsätter. We will continue and now. Vad blir det nu då, Terje? Now we have this nice travel bag for Christmas. Ja, då ska vi se här vem som vinner den vackra filmen. Grön 51. Nummer 51. Green 51. Nummer 51. Ja, men det blir perfekt att lägga spriten i det här. Alltså. Mina damer och herrar, kom nu, kom. Ramla inte nu. Grattis, grattis. Och då får du en fin röd väska, passa perfekt alltså. Ja. Kan du ha verktygen in på jobbet? Ja. Ja, just det. So congratulations. Smuggelspriten, ja.